svensk sex om du väljer att acceptera den. Så har Micke en packlista åt dig med lite saker du måste ha tag i. Ganska hastigt. Det här meddelandet kommer inte att självförstöras om 5 sekunder. Men du kanske kommer att självförstöra senare i natt. Kört bil och svara på frågor. Åk skarven. Dryck i öl. Divinésprutan. Ät en jävligt god pizza. Om du ser på det där. Det minns ju inte. Mwah! Ja. Ja. Ja men det är väl det. Nästa steg. Ja det vet vi inte. Det är hemligt. Vi ska bli nakna.